När jag var lärling fyllde de mitt snickarbälte med fogskum. Välkommen till De kallar oss hantverkare. Idag är vi på väg till Nykvarn. För jag har nämligen fått äran att få följa med på den mest nervösa dagen i en blivande hantverkares liv. Här inne bor en kille som är 16 år och han ska göra sin första dag som lärling. Jag tror han är jävligt nervös. Vi knackar på. Alltså så här tidigt, det var där jag sa upp mig som målare för att slippa sånt här. Tjena! Hur är läget? Det är bara bra. Claes, trevligt. Du är redan uppe. Jag heter Robin, jag är 16 år och går på yrkesgymnasiet Huddinge och på fritiden gillar jag att köra cross och så. Fixa med den. Jag ska ju hänga med dig idag. Ja, precis. Hörde du? Ska med till praktikplatsen och så. Så jävla spännande. Ja, när Claes ringde på så var det ju, jag vet inte, det var ovant att se han och så. Men ja, det är trevligt och så vi kom in här. Nej, men inför första dagen så här, alltså, det är klart, det är lite nervöst. Aldrig gjort det innan och så. Det är nytt. Ja, träffa nya människor och så, lära sig något nytt. Ja, plockat fram lite tills idag då. Är det bygggrejerna? Ja, precis. Är det från packa lite. Ja, precis, från skolan. Du får inga nya när du börjar där, tror du? Nej. Nej, jag vet inte. Vi har ju fått det vi ska ha, så att säga. Så ja, jag har fått hammare och lite andra grejer som ligger här i. En 20-oser, eller vad det man kallar dem. Kan du sånt där? Nej. Jag kommer ihåg det, tror jag. Man fick någon så här 20-os. Det kanske bara är sammen. Nej, jag vet inte. Ska vi gå och ta en kopp kaffe? Ja, gör det. Tack. Hur många är vi? Det är till dig och mig bara. Jag får hämta pappa. Jag vet inte hur man sätter på kaffebryggan. Du hämtar farsan? Ja. Får komma och sätta på kaffebryggan. Jag vet inte hur man gör det. Då har jag förberett här. Ja. Så nu är det bara att trycka på den där knappen. Så enkelt. Ja. Kolla! Jag måste ställa den här på bordet. Häll upp lite bara. Ja, det där blir bra, tack. Men du dricker inte kaffe? Nej, inte än. Tror du kommer lära dig snart? Ja, det blir väl så. Jag har hört att många börjar dricka kaffe när de börjar jobba. Så. Ja, det brukar vara så. Ja. Vill du prova att dricka lite kaffe? Ja, jag kan prova att dricka kaffe. Nej, jag vet inte. Jag har svårt för det faktiskt. Jag tycker det är bäst och Det är inte jättegott faktiskt. Du är gammal målare va? Ja, jag är det. Ja. Hur var det då eller? Man undrar ju så här, vart ska man sitta i fikarummet? Vad kommer man få göra? Ja. Och så sen när man fick en uppgift så känner man så här, fan vet jag inte ens vad jag håller på med. Mm. När jag gjorde liksom min praktik eller lärlingsplats så blev man, eller alla mina polare och jag blev utsatt för någon skit. Ja. De lurade mig att jag skulle åka och hämta, vi höll på att bygga en bastu. Ja. Och så sa de åt mig, du kan inte du komma in och kolla i bastu, vi ska måla om här. Jaha, du vet, det finns ingen målad. Nej. Du har aldrig sett en målad bastu. Nej. Kan du åka och köpa bastufärg, faluröd bastufärg? Ja. Och så åkte jag till liksom Beijer och så såg jag ut som en idiot i kassan. Ja. Hur tror du man ska liksom agera när man kommer in som så här ny ung kille på ett bygge? Alltså för att liksom bli en i gänget. Ska man göra något? Nej, men jag tror det är väl så här vanliga grejer som är viktiga kanske. Inte stå med mobilen. Det har jag hört att det är inte omtyckt. Och försöka vara med lite, intresserad, titta, fråga. Ja, har du lagat någon matlåda då? Det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Pratade lite med det. Vi sa att vi skulle lösa det på något sätt. Det har jag inte gjort någon matlåda. Ingen matlåda? Nej. Har du tagit och ätit en stadig frukost nu då? Ja, nu har jag kommit av med lite. Men, du måste ju fortsätta äta frulle. Fan, jag är inte så hungrig längre. Är du inte det? Nej, jag är inte det. Jag tycker du ska äta upp dem så att du orkar med dagen. Ja, det är sant. Nej, men jag tycker Robin har ingenting att vara orolig för egentligen. Han är ju en super schysst kille. Han verkar hur grym som helst. Så att jag tror att det här kommer gå galant. Alltså perfekt, al dente.
Men jag är lite orolig för frukosten han åt faktiskt. Ja, men planerna inför framtiden är väl lite att ja, först därefter gymnasiet jobba som snickare så lärlingstiden ute. Sen några år efter det kanske starta egen firma. Det är väl det jag vill göra egentligen. Ha egen firma och driva det. Ja. Så det är väl det som är tanken egentligen. Jobben som jag tänker att firman skulle ha, det är väl mycket så här... Jag tänker mig ändå att mycket så här... Hur säger man? Service. Åka hem till folk, gör mycket. Bygger uteplatser, carports, garage, uterum. Mycket sånt där i den stilen. Men du, vad är klockan? Måste vi börja? 6:30. När skulle vi vara där? Ja, det vet ju du. Fan vad jag känner att jag månar om Robin. Jag minns själv min första lärlingstid. Jag var skiträdd för att gå till jobbet. Och mina kollegor passade på och hissade mig högst upp i en skylift även fast jag var höjdrädd. Alla stod och skrattade medan jag låg och skakade på golvet. Jag hoppas det går bättre för Robin. Ja, vart är vi nu? Nu står vi utanför praktikplatsen. Yes. Där jag ska vara. Det gör vi. Nu ska du få träffa din, vad ska man säga, chef. Ja, handledare, chef. Ja, ska bli kul. Hallå där! Tjena! Hej! Tja! Robin! Välkommen! Michael! Tack! Trevligt att träffas! Hej! Claes! Michael! Trevligt! Välkommen! Ja! Hur är läget? Nej, det är bara bra. Själv då? Det är jättebra! Härligt! Kul! Det här du ska vara. Ja. Vi ska göra väldigt omfattande renovering här så att du ska få följa med och titta hur det ser ut. Kommer gå igenom lite grejer vad som gäller på bygget. Mm. Och så tar vi lite diskussion och så får du veta vem jag är. Jag får veta vem du är. Ja, okej. Okay. Spännande! Kul! Låter bra! Välkommen! Härligt! Ja, vi har en tradition på bygget. Vi börjar alltid månaden med en kopp kaffe. Ja, den här kaffen, ja. Ja. Tycker du om kaffe? Ja, jag är lite svårt för kaffe, men det går nog bra. Jag fick kaffet, mer eller mindre. Så, ja, kanske får tvinga i mig det ändå. Det är ju så man lär sig att dricka kaffe. Så att, ja. Den här kommer bli din bästa kompis idag. Okej. Okay. Jajamensan, så yeah. Ja. Ni ska få ta hand om den. Vet du vad den heter? Nej, det vet jag inte. Inte? Nej. Nähä. Inte än. Då ska du få googla fram vad den heter. Okej. Okay. Det ska inte bli så enkelt. Jo, Robin. Jag fick ju ett verktyg där för att dra ut alla spikar. Ja, det är någon form av tång. Så tror jag. Jag vet inte helt vad den heter, men den är väl till för att dra ut spik och sånt. Dra ut saker. Ja, det här verktyget han fick är ju en hovtång. Det är det här som är grejen med att vara ute på praktik. Man får lära sig ganska snabbt. Och det är det som är fördelen. I skolan får man lära sig massa annat. Dagens arbetsuppgift kommer bli så här att... om du tittar upp i taket... Ja, jag ser det. Det är en jäkla massa spik. Jävla massa spik, ja. Och då förstår du varför jag har fått det. Ja, jag förstår det. Är det någonting så är det bara fråga mig. Bra. Yes. Hur många spikar är det, tror du? Jag vet inte. Allt som allt är det nog ett par hundra, tror jag. 100? Det räcker inte. Nej, ett par hundra. Ska du dra ut alla de här? Tydligen. Jävlar, kolla så där. Det är bara... Det blir tufft att hinna det på en dag, då? Ja, jag tror inte jag hinner det på en dag. Hur långt hinner du idag, tror du? Jag vet inte. Det beror på. Se. Arbetsuppgiften där, det var väl något sånt jag hade förväntat mig egentligen. Jag tänkte ju att jag skulle typ städa och så, för det har jag hört att många får göra. Och det är väl ungefär samma sak nästan, kan man se det som. Det är drutspik istället. Och nu kommer ett litet reklambreak där Robins handledare Michael ska berätta hur det är att vara företagskund hos Beijer. Mitt namn är Michael Shekarabi. 2013 så startade mitt eget bolag som heter Byggexperten Stockholm AB. Jag handlar mitt material via Beijer i Huddinge.
Personalen känner mig. Jag har ett bra bemötande. Jag känner att de är proffsiga i det de gör och de är alltid tillmötesgående. Jag använder mig alltid av Beijers frakttjänster. Beställer jag mitt material innan 16.00 så har jag mina produkter dagen därpå. Det som är bra med det är att det alltid är samma pris inom Stockholm. Visste du att Beijer just nu provar en tjänst där du kan scanna in dina produkter i butiken och i brädgården direkt i mobilen eller via en handskanner, vilket underlättar väldigt mycket för oss hantverkare. Självklart är jag medlem i Beijer kundklubb. Jag får poäng på alla mina inköp som jag senare kan utnyttja i poängshoppen. Nu så ska jag börja jobba här. Ni får fortsätta kolla på programmet. Ska vi ta lite kaffe? Jag kan sitta med dig när du dricker lite kaffe. Men du skulle ju snacka med dina kollegor på rasten. Sitter de där nu då? Ja, jag tror det. Ska vi inte undan sen? Du får ta. Kör du ut. Nej, men det är din arbetsplats. Ja, men vad ska du? Nej, jag tar en sen. Jag plockar en sån där. Vi kör en citronmuffins. Ja. Men det här är väl ganska mysigt? Ja, jag tycker det är mysigt. Jag sitter och kollar lite på ritningarna också, som vi fick se. Mm. Är det så här det ska bli sen? Ja, jag tror det. Men först måste de riva ner taket med 1000 spik. Ja, precis. Och det är där jag kommer in. Det är där du kommer ja. In. Ja, men du Robin. Ja? Det har ju varit en ära att få hänga med dig idag. Ja, tack detsamma. Det har varit riktigt trevligt. Ja, men ja. Jag känner mig ganska trygg med att lämna dig här nu. Ja, ja det, du för det känns som, bra. Ja, du för dig runt fint här i rummet. Mm, precis. Kommit in lite i det. Ja. Ja. Jag tänkte kolla med dig om du skulle kunna hänga ut i bilen en sväng. Ja. Så skulle jag vilja ge dig en grej bara. Ja, absolut. Ja. Jag hänger med. Jag tänkte jag ha en liten grej åt dig vid bilen. Ja. Kul. Eller hur? Ja. Det här står grabbarna. Ja. Och där är Micke från Beijer. Ja, tjena. Ja, vi vet ju att du glömde i matlådan. Ja, precis. Du. Så han har fixat det. Tack så mycket. Perfekt. Och sen tänkte Beijer lite så här också. Att de vill ge dig, du ska ju starta eget har du sagt. I framtiden. Ja, i framtiden. Ja. Precis, det är väl det som är tanken. Och de vill ge dig en bra start. Okej. Okay. När du börjar med ditt egna, din egna verksamhet. Ja. Så Beijer de Wald har en liten present till dig. Ja, men vad är det jag ska... Det här är ditt. Nej, inte allt det här. Jo, allting. På riktigt? Ja. Multikatter och allting. Vadå? Seriöst? Ja. Va? Det är helt seriöst. Ja. Vad schysst. Jävlar. Tack igen. Hur känns det att kliva upp så här tidigt då? Nej, som jag sa, det är lite ovant. Du håller på att bli vuxen, Robin. Nu är det första arbetsdagen. Han har lagt datorn åt sidan. Jag håller på att jävlas lite och skojar med praktikanten och sådär. Vad är det? Nej, men det... Nu tappar jag namnet bara för att du sa det. Ja, men jag vill bli snickare. Snickare, härligt. Så det. Behöver jag sådana. Ja. Det är ju ett par år kvar tills jag är klar. Så där kan det gå i de kallar oss hantverkare. Titta vad glad han är. Nu står han där och skryter för de gamla gubbarna om sina nya verktyg. Och vill ni se mer sånt här så kom ihåg att prenumerera på kanalen så missar ni ingenting. Vi hörs!